É live, né? Yeah, I'll hang it on, eh? Okay, jag ska kolla. Om jag är live. Vad heter du, Jinx? Jo, legenden. Aj då, det där var inte så bra. Men hooker killen med slä... Jaha. Vad håller jag på med? Jag är live. PUBG! Åh nej, åh nej, åh nej! Vad heter din kanal? Länka. Jag ska bara trycka accept och så ska jag bara fixa. Vänta, nu är min bild svart här. Inte bra, inte bra, säger jag bara. YouTube. Streamar du YouTube? Ja, studio va? Jo. Videohanteraren. PUBG just nu. Livestreaming. Hallå, livestreaming. Vänta på svar. Hur YouTube. Det är ditt sämsta jävla skiten någonsin. Okej, jag ser mig själv här. Då byter jag grej. PUBG. Oh. Yes. Det måste vara i caps också. Så det är clickbait, you know. Hallå? Accept. Hallå. Vänta, har vi in ett game? Nej. Nej? Inte bra, inte bra. Hallå? Ja, man ser. Pogchamp, jag streamar, boys. Min FPS är inte för dålig ändå. Men va? Vad var det där för jävla prank, såg du? Nej. Den sa ready, sen gick ready-grejen bort. Det stod på käften här, så stod det ready. Den bara ready, så bara gick den bort. Hora. By the way, everybody watching stream. Hello. Ready. Nu, äntligen. Fan, eller? Du har streamat i 2 minuter innan de börjar kolla. Stanna på Alex notifikationer. Ja, Aron hade. Åh, jag kan inte vänta tills all Jinx GMD börjar streama igen. Jo, för fan, jag fyller. Newer som fan. STP. Ja, men jag ligger ändå på. Oj, aj, aj, det här FPSen ser inte prima ut, boys. Hur sätter man den på sitt grafikkort då? Men då måste du starta om streamen och jag orkar inte med det nu. Hack. Jobbar ni vrat? Det är den där i5-man. Det är den där i5-man. Ajajaj. Nämen! Uff, den där sprayen är hemsk. Jag gör verkligen när jag landar på motorhuven och min bil. Så helt vit. Min FPS är typ superstabil. Bot Irvin bara flög ner för trappan. Som min mormor gjorde. Jag vet inte vad liten. Oh. Oh. Det är den enda förklaringen att du är så här liten du är. Jag är inte konstig. Jag jappar ju för fan. Just ja, nej, för då så jag måste byta till USPS. What the fuck. Jag körde en liten trollig match, men nu är det normalt igen. Nu är mitt inventory normalt. Ja, men jag bara sänker mina grejer in-game, va? Då borde det väl hjälpa nå. Eller? Ja. Har du på very low på allt? Nej, jag spelar high nu. High bara. Allting high. Då ska jag medium testa med det bara. Medium. Det där borde vara det. Nu borde... Ah! Hur ser gamet ut, hallå? Spel!
Du är fruset, det är inte bra, sist jag kollade. Inte bra. Inte bra. Men fan mollar i det här spelet. Sniffar Trevor. Okej. Okay. Ja. Trevor's weapons. Jag får bara lära mig att spela på lite lägre FPS då. Men grejen är att jag får så FPS-dropp typ. Det är I5-man som snackar. Det är inte så bra va? Nej. Kanske kan overklocka, kanske är bra. Eller? Nej. Kanske kan torre. Jag har bara för lite kärnor. Men jag streamar fortfarande, jag kommer fortsätta streama hela matchen. Ja, och Noah B. Stark B, alltså. Stark B, exakt. Oof, det känns som att jag har Steps B. Bra. Hansson på USP. Hjälp mig, Noah. Ah! Komma med bursten. Hockeybocker, för fan. Hallå, ej! Håll jag på med! Vart är ditt ej? Jag är full som fan! Förlorar vi den här rundan nu, blir jag grinig. Där är han, taggad 99. Legit bench. Alltså. Orkar jag slå på voice enabled och det är vid kuka? Hello team! Varför svarar de inte? Rådissad. Omega dist. Jag köper fan en P250. Diger men jag ska spara upp till en AWP. Så jag ska köra min egen taktik. Jag ska gå efter gul Baxans M4A1S. Exakt. Det är min lilla taktik jag kommit på själv. Sen Asa, okej? Okay? Ja. Ja. Yellow, we go together. Håller du mid? Jag håller fan. Hold mid, you bunny. Vad gul? Hello, yellow. You are AFK, man. Bomba. That's not very good. Jag kan inte bomba ni uppe. Aj, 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 dö nu, gul. Gul, du ska dö. Hallå? Så här, håll någonting. Gul! Överallt, liksom. Ja, då är jag nu. Men gul, du skulle det, hallå? Då har han inte. Han vägrade. Varför har jag 16 ping? What the fuck, jag är ju vackban. Åh, ja, man gifar då. Aha, lol, fan du. Swimming pools. PC players, we are aware of a connectivity issues go, with our servers. Jättebra! Varför är det alltid PC? Varför inte Xbox players? Är horgul kommer ju för fan. Ja, ah, blå är taggad. Tror någon spelar Xbox? Ja, på 40 FPS, ja. Ja. Aj. Vad händer? Hur dör vi till fucking Echos? What the fuck? Tvingar mig inte att pika mig och knulla alla. Gör det. Ja, det var trevligt att streama. Jag ska tyvärr... Ja, min stream sen då kuckade ut. Ja, hejdå stream.